God morgon på er och välkommen tillbaks. Idag är det tisdag och klockan är typ 8:55 här hos mig. Jag har precis förat hästar och hundar, eller ja, det är en stund sedan nu. De har stått och käkat lite här. Men, och Johannes är i skolan och dylikt. Men jag ska fixa till mig lite nu. Jag ska sminka till mig lite, klä på mig. Jag ska se lite normal ut. För jag ska in till Helsingborg och hämta ett par kläder. Jag har skickat på tryck. Jag tänkte jag skulle testa ett nytt företag som kan göra såna här snabbt plasttryck på tröjor och sånt. Så jag har skickat in en handbollströja som jag ska ha för att stötta min syrras barn. Han är med i liten i Lugi. Så jag ska kolla det, hur det blev. Och sen så köpte jag faktiskt två mössor, så här lite tunnare, som jag tryckte på stalldammshuset i stallet här, bara för jag skulle testa rätt så rejäl text. Så jag ska in och hämta det lite snabbt, för sen ska jag på utvecklingssamtal i Svalöv här närmast med Johannes klockan 12:30. Så att jag ska göra mig lite snabbt nu, fixa till, släppa ut hästarna och sånt. Jag tror jag mockar efter senare, så det inte blir för stressigt här, så jag hinner in till Helsingborg och sen till Svalöv. Men ja, men jag tänkte att jag vloggar lite idag, så ser vi vad som händer här efter det. Så det är bara att hänga på. Vi hittar väl på något mer under dagen om inte annat. Ja, men nu ska jag fixa till mig först och främst. Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Jag har dilemmat då, vad ska man ha på sig? Alltså har ni sett min garderob, den är skitrörig. Alltså jag har bara kastat in t-shirtarna och jag har fyllt med tvätt när jag har tvättstugan. Det är både varmt och kallt ju. Man vet mig själv inte vad man ska ha på sig här. Frågan är om jag ska ha ett par jeans, en stickad tröja och bara en kortarm under. Vi får se vad det blir. Så, nu är jag färdig. Nu har jag slängt på mig lite rena kläder och ser representabel ut. Någorlunda i alla fall. Nu ska jag käka lite frulle. Snabbt och lätt. Och sen ska jag släppa ut hästarna och sen kör jag. Tänkte jag. Men jag måste ha någonting i magen för jag bara tappa orken här. Jag har varit förkyld väldigt länge också. Jag får alltid sådana förkylningar nu och skit och mög. Så jag orkar inte så mycket känna. Och jag vet inte riktigt om jag ska ha lite kvarjoghurt tror jag med hallon och grejer. Det får det bli. Så killar. Har ni tugat färdigt? Så ni kan komma hit. Ja, det vet jag inte så säkert. Har du tugat färdigt älskling? Har du tugat färdigt? Är du trött? Du såg trött ut hjärtat. Ja, det gör du. Vi ska öppna här. Nej, vi kan börja med den kanske. Så fick vi lite ljus in här. Härligt, härligt. Kolla vad fint väder det är idag. Jättemysigt väder ju. Ja, nu ska jag gå ut med lillfisen. Det jag har glömt att berätta, det är faktiskt att jag har bara tre hästar nu hemma. Jag har bara mina egna hästar hemma. Louise står inte kvar med sina tre hästar, för hon har står på ett annat ställe nu. Så att vi har Zäta, Kontan och Checkmate kvar än så länge på gården just nu. Så vi har gått från 6 till 3, så det har blivit lite skillnad liksom. Har det blivit. Kontan, bis. Är du fining? Ja. Är du fin i pågen och Arne? Jag är tjusig, snygging, sa han. Jag måste få gå ut. Det är gräs, snygging. Nej, jag tänker inte gå, sa han. Jag hittar gräs där. De har massor med gräs här nere, Kontan. Va? Nu får du gå. Nu måste mamma sätta linorna för. Så jag kommer iväg här, snygging. Hitta mina vinrankor. Jag tror det är lite suddigt där inne i busken, men jag har vinrankor massor där. Vi måste gå och hämta. Jättegoda är de. Titta. Gott. Här kommer Checky Becky. Han ser inte ni där. Han är så skit i sitt huvud.
för att vi har ju luckor, vi slänger ner hö och jag slänger ner hö och han står alltid precis under så han är mega skitig. Är han i huvudet. Men nu ska han ut och han kommer att få stå i grushage idag. I bra rasthagar för han står typ varannan dag nu för att... Han står varannan dag nu för att han börjar bli lite tjockis faktiskt. Så han får stå varannan på gräs och varannan på grus just nu. Och sen ska vi även klippa honom en dag för han fick jättemycket päls skitsnabbt. Jag vet inte riktigt vad som hände här. Han stod ju bort hos en annan och han verkar som att ja, han har stått utan täcke så vinterpälsen kom väldigt snabbt här tyckte jag. Det var som hände. Så han får ju klippa så han är lite tjusig sen. Jag tänkte att jag skulle visa nästa projekt på gården. Här är lite rörigt nu men jag ska visa er vårt nästa projekt vi har tänkt göra. Här är vår typ salkammar slash foderrum. Det är ett gammalt mjölkrum på gården. Då har jag tänkt ut det mesta här, varmvattenberedare. Vi har haft salkammar här förr i tiden. Nu hänger lite linisgrejer och sånt bara längst ut där. Vi har ju lagt nytt kakel här innan. Och bänkskivan ser inte klok ut. Så den kommer åka ut. Så vi ska lägga nytt golv på hela detta här. Så vi ska bort med det gamla golvet här. I mjölkarummet. Och så lägga nytt golv. Och ny bänkskiva och måla väggarna för att få ut bara lite mer belysning för det är väldigt mörkt. Här är bara en lampa där så det är väldigt mörkt. Men det är det kommande projektet vi ska göra hemma. Och det blir lite bråttom här. Klockan är typ, jag har hunnit en bit på vägen. Klockan är redan 10:45 här nu så jag får gasa på lite. Jag ska in och hämta tröjan jag har tryckt plus mössorna för testning. Som jag sa innan att jag har tryckt lite... Jag har tryckt en tröja permanent nu och sen tryckte jag två mössor till ställdömshus så vi får kolla hur de blir. För jag tänkte att jag testa lite innan jag trycker mer grejer. Så nu är på väg in och ska hämta det så får vi se hur det blir, trycket. Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Hemma här, det blev lite mer bröd som jag hade väntat mig för att när jag kom ut i bilen och skulle kolla mössorna jag hade tryckt så var det feltryckt. Ja, där skulle det stå ställdammshus såklart men där stod dammhus utan S och det är inte första gången detta händer. Det har hänt ett åtskilliga gånger när jag ber om tryckning på mina kläder och stavar han eller det rätt och allting men ja. Så jag fick vänta på att de tryckte direkt för de hade tid att göra det. Och nu har jag liksom kört hem 190 och ska slänga i mig två mackor och lite yoghurt innan jag kör på utvecklingssamtalet för det är om en halvtimme ungefär men jag hinner dit. Så nu får det bli lite brådis på modgänget här. Vi ska se, jag ska sätta jag här och sen ska jag lägga min mat här. Jag kommer alldeles strax, jag ska visa er trycket lite snabbt. Titta, nu har jag tryckt vinröd tröja. Jag är ju moster till Lukas Pella som spelar för Lugi i Lund. Så nu har jag tryckt på min egen tröja i vinröd här. Pellas och 15 är hans nummer. Och sen tryckte jag faktiskt här stolt moster och kusin. Jag blev jättenöjd, den blev skitsnygg tröjan. Och sen så tryckte jag... Två, jag kör lite testtryckning här nu inför framtiden. Två vanliga sådana här svarta mössor med ställdammshus där. Och nu ser jag att S-et är med för det var bara dammhus. S-et var inte med. Men det är sådana här lite tunnare nu till hösten man kan ha. Så jag tänkte jag skulle, ja, göra lite provtryckning för grejer. För jag tänkte även trycka lite softshell-tröjor och lite annat och dylikt nu. Framöver. Men nu ska jag äta och sen ska jag sätta mig i bilen och bara brum brum köra snabbt snabbt snabbt. Tja Cedric. Grabben. Cedric min man. Nej du är. Ska bara öppna mitt skåp. Tjenixen på er. Nu har vi varit på samtal med Johannes. Det gick bra och sen så får vi hem och sen ringde Mattias mig
Angående krossen som vi nu har köpt, ni som följer mig som såg det förra videon, att vi köpte en kross, eller ja, vi har beställt den och skulle hämta den här veckan. Men nu blev vi skitosäkra för att jag har ett par kompisar som tycker vi ska ha en Duro och få kunna köra liksom lite mer skog och mark och så. Och jag kan i och för sig hålla med till viss del, för att min tanke var att jag skulle köra med Johannes lite i skogen här i Söder, där vi får lov att köra lite. Ja, så nu blir det så här skitosäkert. Jag ska snart ringa ner till affären för att det känns som att vi nog ska försöka ändra. Vi har redan beställt dekaler, så det får vi väl se hur det blir med det. Men annars går det ju säkert att ändra till en Duro. Så jag fick lite bekymmer, jag måste ta tag i det nu, känner jag. Johannes ligger där och pausar lite, slöar lite. Jag blev jätteilla med honom när jag körde till Johannes utvecklingssamtal. Jag vet inte vad som hände här. Men ja, jag får ta och ringa på samtal här helt enkelt. Det måste jag göra nu, så jag får lite rätt och reda på det hela. Så vi ses om ett tag igen. Hello, nu har jag snackat med Mattias och nu ska vi äta 190. Han är på väg hem. För att vi har beställt en Enduro och vi ska hämta den på fredag. Men nu vill han ner och kolla vad han har köpt för någonting. Så att nu ska vi äta lite kotlett och lite grejer här. Och sen ska vi köra. Ja, och jag håller med, jag vill också hellre ha en Enduro. Men jag vill ha en snygg Enduro. Ja, men Johannes körkort. Det är jobbigt med att man ska ha, du vet, sånt kort, du vet, eller man måste körkort ha kan du inte få än ju. Du får ung. Han får körkort. Hallå på er. Jag filmade inte mer igår. Vi var nere där och kollade på den här krossen, eller den här. Jag sa till er, men det blev så stressigt. Vi körde ner och sen har vi några kompisar som går dit och ja, det blev 190 alltihopa. Så jag filmade inte mer på kvällen. För sen tog vi in hästarna och hundarna, fixade dem och massorna när vi kom hem. Och sen, ja, så det blev inte mer. Så jag tänkte vi får syns lite idag också helt enkelt. Jag är rätt så trött idag faktiskt. Jag tycker det var lite halsstressigt de sista dagarna. Jag är fortfarande förkyld. Alltså jag blev väldigt illamående igår, så jag vet inte vad som hände med mig. Men så kan det vara när man har en förkylning i kroppen som inte vill ge sig riktigt. Surt läge. Blå. Men ja. Just nu sitter jag och ska beställa lite mat. Jag beställer ju mat från ICA här. Handlar på... jag vet inte om ni ser där. Jag handlar ju på... på order. Det är så smidigt. Jag beställer mat här och sen så skickar jag iväg ordern och sen så bestämmer jag tid jag ska hämta, så bara hämta det affären nere på rå. Det är hur smidigt som helst. Så det sitter jag och gör nu. Vi hade massa vi fattas, barnäsås och grejer och ja, lite allt möjligt. Så det var det jag tänkte, jag skulle försöka få iväg denna här så att jag kan hämta den här maten imorgon, tänkte jag. För på fredag ska vi hämta krossen och vi ska även göra ett kolbyte på Johannes kross. Så det är vad vi ska göra. Jag känner mig tappat energin här, känner. Men i alla fall så ska jag beställa maten. Jag ska möjligtvis kanske läsa lite i Peders bok. För jag känner att jag skulle börja vila lite här nu. Alltså solen skiner jättemycket. Ser ni mig bättre där kanske? Jag tror inte ni ser så bra. Nu kan jag. Men och sen så kommer Amelie eftermiddag och ska rida hästarna. Så att det är vad som händer idag. Sen tror jag faktiskt att jag ska gå lägga mig lite tidigare ikväll. Och så har lite mer energi till imorgon. Jag ska ner på jobbet och göra löner imorgon. Så att jag har lite en plan här. Men jag börjar med att beställa lite mat helt enkelt. Så vi får hem detta imorgon förhoppningsvis. Ja. Yeah. Så nu är det mockning på G. Nästa projekt för dagen är att ta tag i den här tvättstugan, tänkte jag. För här är lite mycket grejer nu. Alltså, ja, där hänger två stycken ställ med fullt med kläder på. De ska vikas och då har viket där och jag har lagt som ska ut på övervåningen. Dammsugaren står mitt på golvet, toarulle där. Jag vet inte vad som hände här inne, men jag hade tänkt att försöka ta tag i ett projekt så det blir lite finare än vad det är nu i alla fall. Åh, oh, gud.
Så, äntligen, 2 timmar senare typ, har jag fixat tvättstugan. Jag har precis tagit golvet, jag har tagit allting som var här. Jag har lite i tumlaren och lite av Mattias och Johannes kläder som ska torka där. Annars är allting i princip borta. Det är mer tvätt i tvättkorgen, men ja. Bölen ligger där vilar en liten stund. Och sen så är det... har jag mina korgar, det är de med alla tvättkorgar. Här av denna har jag faktiskt strumpor. Vi har lösa strumpor där. För att vi hinner typ inte vika strumpor. Så att jag har alltid en korg som ligger med strumpor. Och det är lättast att bara gå och hämta det. Så, men nu är jag i alla fall nöjd. Och jag har även dammsugat här i hallen. Fixat skorna. Dammsugat hela vägen här nere på plan, nu på trappen. Nu ska jag torka golvet här också. Ska jag göra. Sen är jag precis färdig. Sen ska jag springa ut med sopor och fixa det sista i stallet. Skönt. Yes. Nu fick jag skitbrott om min städning här. För jag kom på att det är hoppning i tryon nu klockan 3. Så jag har precis satt på tvn här nu. Jag såg att Fredrik går in 6:a. Sen hänger jag inte med mig. Ja, Tyskland har ju sina 2 tjejer. Så det måste jag kika på nu. Blåra klappbacker som vi fick se. Och jag kan ha den på. Super, min tv kan pausa tvn om jag vill det också. Och sen Malin Bajard, 37. Sonny Blom som var 50 ryttare förra året. Jag tycker ja. Jag måste i alla fall kolla på detta. För Fredrik är ju 6:a in, så det är rätt så tidigt här. Så nu ska jag kika på detta lite sväng. Och sen har jag nu tänkt att jag skulle bara redigera den här vloggen. För att jag har en känsla av att jag har mycket material här nu. Att den blir rätt så lång faktiskt. Så jag tänker att jag kanske ska börja med det en sväng. Kör igång med det lite sen. Mellan hoppningen kanske lite. Yes. Jävlar vad solen skiner. Nu ska Amelie ut och rida kontan. Så jag väckte jippie hej ut liksom. Han bara godnatt. Hallå uppe här. Nu har jag varit inne på vår närmsta mataffär och vi har varit och handlat lite, bara jag och Johannes, och så vi släppt av Amelie hemma hos henne. Hon red kontan, jag filmar nog ingenting på det tror jag, gjorde jag inte. Men det kan ni se en annan dag, hon har väl sett lite någon lite slut. Men jag tänkte faktiskt att jag avslutar vloggen här nu, för jag känner att det har blivit väldigt mycket nu och nu ska jag kolla slutet på hoppningen i tryon, för jag har pausat tvn där hemma nu för att jag skulle kunna göra annat. Så jag måste kolla på det nu. Så att ja, jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på klippet. Och gjorde ni det så tumma upp det. Och om du inte redan prenumererar så gå in och gör det, så är du jättesnäll. Och så får ni ha det bäst, vi syns nästa gång helt enkelt. Hej då på er!